Då var vi här. Säsongsavslutning av Pantamera med e-sporten Talkshow. Under säsongen så har vi träffat Brollan, Säs och artisten Khalifa himself. Idag ska vi träffa Kristoffer Getright Alesund. Vi ska prata lite om hur e-sporten har förändrats, hur hans framtid ser ut och kan vem som helst bli bäst. Bakom mig har vi Sampe Veto, min co-host. Mitt namn är Yasin Lagmari och idag hoppas jag på att få prata lite mer känslor. Välkomna. Nu välkomnar vi dagens gäst, Kristoffer Getright Alesund. Välkommen, välkommen. Tackar. Kul att ha dig här. Ja, detsamma. Det var länge sedan. Coronahälsning, det var det faktiskt. Tjena. Okej. Hur är läget? Ja, det är bra. Känns det bra? Jag är jävligt taggad på det här avsnittet. Ja, det är säsongsavslutning. Ja, aha, är det? Ja. Så trevligt. Fan, Det är det. fan, nu är jag mer nervös än jag var innan. Nej, fan. Det kommer vara feelings idag. Ja, men nu svettas jag redan. Nej, liksom, det kommer bli skitbra. I vanliga fall så är det min uppgift att presentera dig för våra tittare. Men Sampe var iväg och träffade Penny och hennes vänner. Och de gjorde det åt mig. Och det såg ut så här. Känner du igen honom? Nej. Han finns inte på riktigt. Finns inte han på riktigt? Nej. Tror du han är en sån här Disney-figur eller någonting? Han på dinosauriernas tid. Fanns han på dinosauriernas tid? Nej, men de finns inte då. Då fanns det bara dinosaurier. Nej, han var en dinosaurie då. Och sen så dog han. Och meteoriterna. Nej. Vad ser ut som att han gör på bilden typ? Spelar. Hur gammal ser han ut att vara? 10. Vad vill du att jag ska hälsa honom? Har du en fråga till honom? Att han inte får spela mer. Han får skärmförbud. Han ska få skärmförbud? Okej, ja. Så där var vi. Det måste ändå vara den absolut bästa introduktionen du har fått. Eller? Faktiskt, jag såg inte den komma. Alltså. Den var bra. Nej. Den var bra. Den var faktiskt bra. För alltså Brollan, då var de ändå inne på gaming. Nu var det just det. dinosaurer. Ja, Dinosaurier, du finns inte på riktigt. Nej. 10 undrar år vad skillnaden gammal. var. 10, jag får inte spela. Nej. Jag får skärmförbud också. Ja, det var mycket. Det var inga bra grejer. Nej, men så, då undrar jag egentligen, jag finns inte på riktigt, men jag får skärmförbud och är 10 år gammal. Så jag vet inte, lever jag eller lever Ja, jag det inte? är Så här. väldigt oklart vad som menades där. Oklart. Alltså jag är ändå ganska gammal, så det är Nej. ändå så här... Alltså jag har ju hört 40 är det nya 20. Ja, är det så? Det är så. Men jag är 30 bara. Ja, exakt. Så du är 15. Vad bra. Det är det, du hör ju. Du tänker mellanläget. Ja, 100%. Nu hänger jag med. Om man följer, du ser ju 00-orna liksom. 15-åringarna är ju 25-åriga. Och du vet, allt är bara blandat nu. Så att, Varför påminner du mig om det här? Nej, jag säger bara, du är safe. Jag blir bara rädd. när Nej, jag tänker du är efter så här. safe. Du tar det fel. Jag blir så rädd direkt när de bara 00 och jag bara... Min lillebror är 00. Jag är Och 00. märker ju. Ja, du är fan 00. Jag är någon. Men det är bara att vi har hängt så pass mycket nu så jag tror ju typ att du också Ja. är 25 eller någonting. Aha, okay. Men innan vi går in. Vi hoppar Innan vi går vidare. Det är inte första gången du beblandas med Pantamera. Nej, jag har ju faktiskt gjort en musikvideo. Som vi har här idag. Nej, men gud. Jo, men nej. vi har det. Det här har jag inte sett. Ja, och du har inte sett Jag det. har inte sett den här. Och jag tänker att vi tar och kollar på den och så ska vi bara kolla vad hände då. Jag tror det är 10 år sedan, va? Vi kollar. Ja, det är 10 år sedan. Vi kollar. Satan, okej. Coge el trillo, venado. Salado, güey, me tire la carreta el bajío. ¡Uoma! Pantamera, Guajira Pantamera. Pantamera, Guajira Pantamera. Pantamera. Varför har inte jag sett den här innan? Det är jättegammal. Det Först är... och främst innan du säger någonting. Ja. Varför jag ser så här, stänger ögonen och sånt. Ja. Det är för det finns ju en originalklippet på det, eller videon. Okej. Och där jag ska ju föreställa den där gamla gubben. Han är gammal och lite trött.
Ja, Så det här jag är ska se så Det var en här. remake Ja, alltså? Ja, visst, det här är ju en Okej. remake. Så men du jag var skulle- egentligen skithypad inför det här? Ja, alltså, jag Det var var bara att skittaggad. rollen Sen- du fick Jag var- fick det bara, du ska vara där. Jag bara, men nice, då kanske jag syns mycket, tänkte Nej, jag. men- Sen bara, ja, du ska se typ trött, Ska se lite seg död. och hänga ihop det mer. Och så ska du typ stå där och halvled. Den där leende i slutet får jag panik. Jag kommer ihåg det. Jag tog om den där tror jag 10 gånger. Det tar Men hur jag. kommer det sig att du var med? Var det miljöskäl? Var det... Nej, men det är ju mer för att liksom, få folk att förstå att man ska panta mer och Ja, hjälpa exakt. miljön och sen att veta att man faktiskt får en slant av att Värnar panta. du om miljön än idag? Ja, faktiskt sjukt. Det är inte påhittat, men jag var på soptippen igår och slängde grejer. Och då Nice. tog jag med mig alla mina burkar, så jag fick 140 spänn. 140 spänn? Ja, men det är rätt man, mycket. man gömmer sig hemma lite för länge. Det är, Ja, ja, ja. men så är Vet det. väl, jag har kommit upp över 100 alltså. Nej, jag tror inte jag heller. Men Mitt dricker inte jag så rekord är typ, jag tror det är typ 210 och sånt där. Det är- alltså, och det är då väl- de har det är samlat i 210 månader. burkar. Vad sa du? Det är 210 Ja, burkar. det är det jag menar. Det är 365 dagar på ett år. Ja, jag vet, men det Du är... kör liksom minst. Ja, det är minst 2 burkar. 3 kanske om dagen. Ja, jag har ju sett det idag, apropå. du kör stenhårt. Men lite mer seriousness nu. Du har ändå varit med i den här e-sportbranschen i över 20 år. Yes. Alltså jag är, bara så att ni förstår, jag är 24. Ja, Så när jag var liksom 4 barre, då satt du och bara, fan jag ska spela dataspel. ja precis. Det Jag var- fanns inte ens. Nej, fattar du? Här fanns inte han var 4 och jag var 9, tror jag, när jag hittade CS. Eller, alltså, jag spelade innan andra spel också. Nej men det är helt sjukt. Men jag har verkligen varit kvar hela tiden. Jag Ja. vet inte ens hur jag kan vara så här länge i branschen. Vi har en liten video innan vi dyker in i karriären. Okej. Som lite sammanfattar dina höjdpunkter. Okej, så att dinosaurier först. Det finns inte. är mycket Jag ska videos. Pantamera-grejen där jag ska vara en tråkig, trött gubbe. Och nu är det samling här. Men vi får ju följa dig genom åren. Det är det. Ja, det är intressant faktiskt. Vi har ju planerat det. Det är säsongsavslutningar. Ja. Vi har ju planerat det in i minsta. Men nu ska vi kolla lite på hur det har sett ut för dig. Arcana for it charges through. He is going to find himself in the season end of a battery. Here comes Getray. He gets life but peeks around and destroys Twist. He's going to clutch the round. He can see what it means to him. He's hyped. He's ready to get into this one. Is in the form of his fight. Simply unplayable. Is this the last time we'll see you at the Lanxess? Fuck no. So you're not retiring? He says no, so... På tider och reminissa här. Du är som sagt 20 år i karriär, så det är väldigt, väldigt mycket som har hänt. Men när skulle du vilja säga att liksom, den här tiden var, inte den bästa, men den som kändes mest klockers liksom? Jag skulle nog säga 2 tillfällen. För jag tror inte jag kan säga specifikt en. Och det är nog när jag spelade 1.6. 2009 när jag väl kom in i branschen. Alltså på riktigt. Och verkligen så här visa vem jag är. Alltså verkligen så här duktig är jag. Och så. För då har jag ändå gått igenom flera år av att jag har fått sparken från olika lag. Jag hade ett dåligt rykte. För att jag liksom la in i allt för att liksom spela. Exakt. Och det, liksom, jag var för ung så jag förstod inte hur man ska handskas med äldre människor. Liksom, bete sig liksom så här. Så jag tycker det var liksom som en, vad säger man, alltså jag fick tillbaka av all slit jag gjort åren innan. Liksom så här, bara alla som gav mig så mycket skit och så det var typ så här, ja, fuck you, typ. Eller något sånt där. Det ska man inte säga, men det, Nej, så här, det var, nej men jag det var fattar. så jag Lite, kände. där, alltså den här lite håll inställningen. käften-stämpel till dem som... Ja, men inte trodde på. sen så tror jag när CSGO kom, tror jag. Det var verkligen att jag stack ut hakan och verkligen så här, men jag ska spela det här. Och det var inte ett bra spel i början, det kan jag säga direkt. Nej, men det var ett det. jättedåligt spel i början. Körde du någon CSGO i början? Jag började spela 2013 kanske. Ja, men då är ju precis i Det är ju det var ju då det kom. Ganska i När det var starten. 12 000 aktiva spelare. Ja, men precis. Men jag har ju aldrig varit på 1.6 och Source och allt det där. Så jag vet missade inte. du. Jag har ju sett hur det ser ut, men jag har aldrig testat det. Så jag menar, folk säger att det var bättre förr och bla bla. Alltså, Ja, men det ser man alltid va? Ja, det gör man ju alltid. Alltså, tyvärr. Alltså, det, är så här, alltså, det var lite som ett exempel. Jag kommer ihåg det, så var det några
proffsspelare som jag känner idag också som skrev till mig bara, varför spelar det här spelet? Det är så jävla dåligt. Alltså så här, verkligen så. Jag bara, nej men det finns ingen anledning att spela 1.6 för scenen håller på att dö ut och jag vill ju tävla, jag är tävlingsmänniska. Alltså det var typ så. Men spelet var inte bra i början. Nej, det är sanningen och det är ingen som kan säga att det var bra. Men nu till någonting helt annat. Vi mötte ju varandra i en 1-on-1. Ja. Jag förlorade mot Brollan, Ja. men jag fick min revansch. Ja. Och det såg ut så här. Pantamera Talkshow, det är CSGO 1v1 mellan Getright och Yasin. Är du redo? Nej. Jag är redo när som helst. Jag tänkte jag kanske borde ha mina kontroller. All right. Jag är nervös. Kör vi? Ja, jag med. Alltså, jag körde ju mot Brollan tidigare här i säsongen. Okej, han började inte så starkt. Helvete. Nej. Ja. Det kör vi. Det var som du sa innan, att jag kör ju Valorant här. Det här. Valorant? Valorant. Och det går lite stegare. Det är för oss äldre som inte hänger med the youth, you know? Men det är för oss. jag är äldre. Ja, exakt. Det är därför jag Så du menar att jag ska spela det istället? Du ska spela. Har du ens testat det? Ja, jag spelade, du vet, när du försökte spela den här close. Jag är rädd också att de ska hacka allting. Att de... Oj. All right, men då har jag ändå... Jag torskade mot Brollan, men jag vann mot GT, så jag är nöjd. 10-3. Ja. Men till ditt försvar, 60 hertz. Jag har kört den här musen i ett x antal veckor nu. Oj. Så att jag menar... Oj. Jag började där du var, men jag har blivit van. Så att, jag ska vara ärlig och säga att jag har suttit och... Efter Brollan så kände jag fan jag ska över. Nej, jag blev förvånad när jag hörde det. Alltså, jag såg det. Det där är... Men det var tävlingsskallen som kickade in. Jag ville verkligen vinna. Men jag tänker på, vad krävs för att bli bäst? Det är liksom en fråga man ställer sig ofta. Kan alla bli bäst? Nej. Alltså, det bästa exempel är nog typ ta min lagkamrat Forrest. Ja. Han är en born talent. Alltså, han kan ju spela allt. Han spelar han spelar Dota, spelar League, han spelar CS, Quake. Alltså han var ju typ med i svenska landslaget i Quake samtidigt som han var proffs i CS. Man bara, what? Hur har han tid att spela för Hon också? Han var reserv till ett topplag i Hon samtidigt också. Man bara så här, varför har... Alltså, hur? Alltså, så här, jag har ju inte den talangen. Nej. Men jag har ju stubbornness och la ner allt. Tiden. Själv. Och det är väl lite mer liksom Brollan som du säger. Han la ner allt för att liksom bli någonting. Men jag tror att det handlar om mentaliteten. Det är så här, många har inte styrkan nog för att lägga de här extra timmarna i början. Nej. Och då menar jag att det är så här sjuka timmar i början. Alltså jag kommer ihåg det som igår när jag satt och spelade de här timmarna. Det är inte hälsosamt där. Nej. Vad många timmar snackar vi om? Alltså... 16 timmar plus per dag. Ja, det är sjukt. För vi håller ju på just nu alltså med grabbarna. Och det är liksom... Alltså, men det lägger ner det är minst 12 timmar alltså? Det är minst 12 timmar. Ja. Och då är det liksom... Och utöver de 12 timmarna så är det 4 timmar där du kollar på de andra. För att förstå vad fan de gör. Och du vet, sno idéer från dem. Så det känns ju lite som att jag gör det du har gjort i hela ditt liv. Jag måste säga, det är en grind, men det är jävligt kul. Det är jävligt kul, men den är också väldigt påfrestande till och från. Alltså, nu... Ta på relationer. Ja, men ta på relationer, vänner, släkt, familj och allt. Hälsan extremt mycket. Jag har blivit mest träffad av min hälsa många gånger genom hela min karriär. Jag vet inte ens hur jag pallar ibland verkligen. Men som sagt, jag tror jag bara ser lyckan i det att bli, alltså lyckas med det man gör. Och det spelar egentligen inte roll vad du gör. Alltså så här, vad är det för spel eller yrken och så här grejer. Man måste bara ha den mentaliteten. För det är som du säger, så här, du har 4 timmar och du sitter och kollar på andra. Det är inget kul för 5 år. Det är inte kul. Men det är kul att du var inne på lite med mentalitet. För att jag satt och tänkte på det innan att vi svenskar har ju en tendens att vara väldigt toxic in game. Ja, tyvärr. Och tror du att det har en del med den här mentaliteten att göra? Till en viss gräns, men sen så tror jag också att vi i Sverige har ett stort problem i samhället med att vi är väldigt tillbakadragna, och det är egentligen alla svenskar, vi är tillbakadragna människor. Och det är väldigt mörkt generellt. Vi bär på mycket. Vi bär på mycket grejer, och det är så här, man brukar säga så här, psykisk ohälsa är väldigt högt i Sverige för ett sånt land. För vi är inte så stort land man tittar på det. Nej, exakt. Och det är där jag tror det är därför många försvinner in i spel och många försvinner in i andra grejer och sånt. Och det då förstår man inte hur man ska bete sig med folk. Och då man är väldigt otrevlig, väldigt toxic, och man tror att man är cool om man säger de här grejerna och sånt. För jag menar, jag kan ju säga så här, jag har ju varit extremt toxic. Det vet jag om. Ja, men jag kommer aldrig sticka under stolen med det sånt. Nej. Men jag känner att då var jag en annan person, så jag ser det som att det var ju han. Det var jag, men det är inte jag. Hur var det du liksom
kom över det och slutade vara toxic? Alltså för mig handlar det om varför jag var så toxic var ju för att jag tycker inte folk hade rätt. Nej. För att jag menar, jag fick ju ord om att liksom, varför spelar du är sämst, du borde inte ens spela det här. Nej. Jag vill inte gå in på andra ord, men Nej. alltså jag ville mest bara motbevisa folk. Exakt. Och jag tror att det är det som gjorde bara att, liksom, att jag kunde handskas med. För sen när jag lyckades med det och fick dem bli tysta, då blev jag så här, varför var jag otrevlig? Men nu när du ändå pratar lite om vi, och liksom, då antar vi att du pratar om Digg här. Ja, precis. Hur är det med Digg? Vad är Digg och vad kommer det bli och hur ser planerna ut där? Alltså planen är att vi ska bli en contender på riktigt igen. Ja. Vi vet att det är en extremt lång väg. Alltså vi vet att det är många som skrattar åt det. Vi vet att det är många som är så här, tycker typ det är kul för att bara. Man förväntar sig ingenting och sånt. Och jag tycker det är ganska så här skönt ändå att vara på den sidan, för att av många år har jag alltid haft så mycket press på mig. Alltså verkligen. Jag är en sån som människa. Jag lägger mycket press på mig själv. Fan, nu spelar jag bara 10 timmar. Jag skulle ha gjort 12. Exakt. Så alltså hela grejen med det här laget är så att vi är gamla. Ja. Gamlingarna. Men samtidigt, jag kollade ju på, det var mot Gaming Legion där. På Nuke. Det var en helt annan... Alltså jag trodde ni skulle bli överkörda. Right? Det var ett helt annat spel än vad jag har sett tidigare. Och det känns som att nu börjar ni spela den CS:en som faktiskt trendar på riktigt. Ja. You know, den som är baserad på laget. Ja, att, vi behöver tajma grejer korrekt. Vi behöver spela perfekt CS för att kontesta de stora lagen. Ja, gud ja. Alltså, jag menar så här, jag har inte haft så här mycket genomgångar som vi har haft alltså, genom hela min karriär som vi har med det här laget. Och verkligen så här, gör rätt och tänka efter det här och såna grejer. Men sen har vi det problemet, det tror jag vet alla vi vet om i alla fall. Det är att vi glömmer bort det så snabbt. För vi gör så mycket nytt hela tiden. Och förändrar och gör det småfixas till allting hela tiden. Så blir det så här, varför gjorde vi inte det här? Det här har vi gjort. Alltså, vi har gått igenom det här 3000 gånger. Så här, fan, vi är väl så dumma typ så här. Men det är skönt att ha i alla fall att alla är på samma sida hela tiden. Så det inte blir så här, helt plötsligt så blir någon sur och så här, men han levererar inte. Eller han gör fel hela tiden och sånt. För det är så här, verkligen i slutändan så är vi extremt ärliga med varandra. Så här, det här är inte bra. Och det är det som är färdigt med att vara vuxna och kunna liksom säga det utan att man... Ja, eller jag är som sagt lite där. Jag blir alltid försvarare med direkt. Garden kommer upp. Men det vet de om. Så jag brukar säga så här, ge mig det straight forward. Ge mig bara 5 minuter när jag sitter tyst. Exakt. Och då är jag så sur. Och blir så här, fan, jag gör inte fel, jag gör inte det här och sånt. Och sen kommer jag till det, men det är sant. Du har en poäng. Så förstår jag sånt och så säger jag så här, men nu förstår jag så här på riktigt. Typ, så här. Jag har en personlig fråga. Ja. Du har ändå varit i branschen 20 år, you know, varit top of the top all the time. Hur balanserar du privatlivet, relationer, vänner, alltså livet och den här... För det är som sagt, det är de här 16 timmarna. Det är inte gå till träningen 3 timmar, komma hem och allt är som vanligt. Utan det är 16 timmar måndag till söndag. Jag har varit extremt ärlig i mina förhållanden. Kanske inte den första som jag hade väldigt länge, men då tror jag hon förstod mig bara. Så det var bra. Exakt. Men den förra relationen som jag hade nu, då sa jag tidigt, jag vet inte om det är rätt eller fel, men jag sa tidigt när vi började träffas så sa jag så här att jag kommer resa extremt mycket. Jag kommer missa grejer som du vill att jag absolut inte ska missa. Och det kan inte jag göra för mitt jobb. Och jag kommer många gånger bara sätta mig och spela 100 timmar mer. Alltså så är jag bara som människa. Jag måste göra det här och det här gör jag för min egen skull. Och jag gör det här för min karriär och allt med sånt. Jag vill inte bli sämre så mycket bara för att jag inte spelar så mycket. Ja, men det är självklart, säger de så här. Jag bara, men du måste förstå. Ja, men exakt. Du kan inte bara säga det. Ja, men jag sa så här, du har en månad på dig att vara med mig eller inte. Vi är tillsammans, sa jag verkligen. Vi är tillsammans. För jag vill vara med dig och du vill vara med mig. Men du måste kanske känna på det först, för verkligen så. Och sen om du inte säger det funkar inte. Nej. Jag kommer inte bli sur eller sånt. Det är så här, nej, det är fine. Det funkar så. Alltså så. Men hur ser liksom generellt sett framtiden ut? Hur länge stannar man i Digg? Och vad gör man eventuellt efter? Är det... När jag är klar. Jag har sagt när det är när? Ja, men förut har jag alltid sagt här, men jag spelar ett år till. Har jag sagt flera gånger. Ja, jag kom ut typ 2016 någon gång. Alltså, det har alltid sagt samma sak. Ja, jag vet. Men nu har jag gett upp den. Äntligen har han slutat med det. Släpp det. Det blir som det blir. Ja, det är skönt. Det gillar jag. Eller hur? Skönt. Ja, men det där, stabben, jag håller i för länge. Ett år till, ett år till. Så sitter han där igen och bara ett år till. Vad fan gör den här jävla människan? Men jag vet inte. Alltså, när det händer så händer det. Vad jag kommer göra efteråt, det vet jag inte. Den frågan får jag så många gånger. Jag är så rädd att svara på frågan, för jag vet inte svaret.
Nej, alltså, jag vet ju om att jag kommer vara i branschen. Ja, det är lite det. Jag har kommit själv i det state of mindet att så här, det som blir, det blir. Alltså, Det är bra. Det tycker jag är väldigt bra. Jag vet inte, jag tror det är med åldern. Jag tror det är det att man Ja, men börjar det tror jag bli... också. Man börjar bli Mycket lite... ålderssnack nu. Ja, det är mycket ålder. Ja. Men Vi säger alltid så. Det här är alltid äldre säger jag också. Du förstår sen. du kommer... den är standard. Den har jag standard. hört. Men nu är det lite revanschdags. Ja. All right? Vi one-on-one förlorade du, men du har chans att briljera. Ni kommer att köra en ganska simpel tävling. Ni kommer få varsin hink med bollar och ett nät. Ni ska kasta in bollarna i det nätet. Den som vinner får möjligheten att skänka en boll i värd 100 kronor och skänka det till vår bästa Pantamera med e-sporten-bästan till Musikhjälpen senare i år. Ska det bli kul att kolla ditt aim är in real verkligheten. life, känner jag liksom. Det har jag sagt om andra också. Nej, men det är så här, fan, jag tror jag har det. Ja. Du har ju lärt dig som fan, det har blivit skitbra. Ja. Men vi sätter igång. Nu kör vi. Ni vet vad som gäller. Nu kör vi. 30 sekunder på er, en boll i taget. Bollarna ska in i nätet. Det är inte svårare än så. Okej. Vi kör på mitt call. 3, 2, 1, kör! Okej, det börjar dåligt för båda. Men Sampe, där. Alltså, jag säger Sampe, du har lärt dig det här. Ja då. Oj, Du har, jäklar. du har ju timing. Okej, vi har Get Race första. Det går 10 sekunder. Alltså, Okej, Sampe, du vill skänka pengar. Det är Jag klart. ser dig. Självklart. Det är väldigt många. Det har gått 20 sekunder. Det är 10 sekunder kvar. Och du har flowets flow, Sampe. Vi är bara uppe på Det här kan bli 4. ett rekord. Och det är 5 sekunder kvar. Det här kan vara rekord. What? 3, 2, 1, stopp! Du var där! Jag var där. Du var där. Vad hände? Vi är uppe på 15 bollar. Det är 1500 spänn. Det är rekord. Åh, jäklar. Ja, men en liten applåd för det. Det Ja, det är är säsongsavslutning och du avslutar starkt. Ja, Jag men det gillar det, känns verkligen. bra. Totte, tack så jättemycket för att du var med. tackar. För att jag Förlorade fick den här, komma. men den här spelar ingen roll. Nej, Utan det är back to men då back tycker jag att to de här computer. 5 som jag la i, eller var det 6? De Det var 6. ramlade in i Sampes här lite. Men jag ska snacka med produktionen om de där 5 bollarna. I'll see what I can do. Men oavsett vad så tack så jättemycket för att du var här. Alltid lika trevligt och fantastiska diskussioner som alltid. En väldigt fin säsongsavslutning. Och till er som kollade, tack så jättemycket för att ni kollat på den här säsongen. Jag vet att det har varit väldigt kul, men vi ses väldigt snart. Det är bara om 2 veckor. Den 29 september börjar säsong 2. Och då har vi fantastiska gäster, så missa inte det. Tack så jättemycket.